Alltså, god morgon internet. Jag vet inte om det har framkommit att jag tycker väldigt mycket om det här internetet. Lawrence Lessig, han sa en gång i tiden att vi har ett internet och det gör saker. Det gör saker möjligt. Till exempel att jag kan sitta här på en tågstation och spela in en video och sen ladda upp den och lyssna på era kommentarer och delta i diskussioner med er runt det som jag kommer att prata om nu och sådär. Och det är ju möjliggörande. Men det gör faktiskt också det omöjliga möjligt. Som till exempel att Kristina Kock, en av de här två kvinnliga astronauterna som är där uppe just nu, kan göra en Wikipedia-uppdatering från rymden. Och alltså, det finns så många aspekter av detta som är helt underbara. Det här är alltså, det handlar om deras rymdpromenad, den första all-female spacewalken som gjordes. Och det finns naturligtvis en Wikipedia-artikel, nej, det finns flera Wikipedia-artiklar som listar alla rymdpromenader som har gjorts sedan tidernas begynnelse. Och en av dem, det är den som listar dem från 2015 och framåt. Och den senaste på den listan, det är alltså när Jessica Meir och Kristina Kock var ute i rymden och gjorde reparationsarbeten. Och då finns det en beskrivning runt var en av de här rymdpromenaderna. Det visar sig att den beskrivningen som fanns på Wikipedia, den stämde inte riktigt med vad som verkligen hade hänt där uppe. Och då är det ju så på Wikipedia, vet ni, att då klickar man på edit-knappen eller redigera och så går man in och rättar det. Och då är det alltså en rättelse inlagd av en användare som kallar sig för Astro Kristina. Och det är naturligtvis Kristina Kock då, som har varit inne uppifrån rymdstationen, uppifrån rymdstationen, så har hon gått in på Wikipedia-artikeln och skrivit en korrekt beskrivning av vad det var som hände där ute och sparat den. Och det här är ju naturligtvis helt ljuvligt. Det är den första Wikipedia-uppdateringen från rymden. Och det säger ju någonting när vi Wikipedias vision igen då så här: imagine a world in which every single human being can freely share in the sum of all knowledge. That's our commitment. Det ska ju naturligtvis inte begränsas till människorna på jorden, utan det är ju klart att människorna i rymden ska få lov att göra det här också. Och en tanke är naturligtvis att om Kristina Kock tar sig omaket att göra det där uppifrån rymden, så kanske var och en av oss borde vara lite mer aktiva med att göra uppdateringar och redigeringar på Wikipedia och sådär. För egen del så ser jag fram emot den dagen när jag är riktigt, riktigt, riktigt gammal och inte orkar göra mer än att sitta och vara administratör på Wikipedia och rensa bort klotter och så vidare. Det finns alltid någonting som man kan göra på Wikipedia. Men en annan faktor här som är jätterolig, det är att på varje Wikipedia-sida så finns det också en möjlighet till att klicka på den här fliken som heter diskussion, eller talk som den heter på engelska Wikipedia. Och där kan man då diskutera det som den här artikeln ska innehålla. Man kan fråga efter relevans och man kan ha olika former av diskussioner runt det här. Och här blev det ju naturligtvis Köpenhamns flygplats, Köpenhamn, med avgångstid 11:12. Inkommer strax. Jag hoppas att SJ snabbtåg kommer först, för det är det jag ska åka med. Men hörni, så här. På den här talksidans, diskussionssidan, så blir... Ja, men det var ju... Vid avgångstid 11:12. Inkommer strax till spår 4. Den är nog snart färdig. Där. Jo, så blev det naturligtvis en diskussion, för att Wikipedia ska ju egentligen inte ha något originalinnehåll. Det heter ju no original content, och man får egentligen inte lov att redigera material som handlar om en själv och sådär. Och det blev en väldigt väldigt rolig och så här glimten i ögat diskussion runt liksom vilka policy violations som hade begåtts här av Kristina från rymden. Och ja, det är bara så jävla uppfriskande att läsa det här och se hur det här communityt arbetar tillsammans för att liksom reda ut saker och ting och få det här fantastiska uppslagsverket att funka i vår tid av fullständig, total, katastrofal polarisering där ingen kan vara överens om någonting, så lyckas man ändå hitta konsensus på Wikipedia. Det är, fortsätter jag hävda, bland... om inte det mest imponerande som vi människor någonsin har skapat tillsammans. Och vi fortsätter att skapa det och du kan vara en del av det. Så att skit nu i att stoppa mobilen i mobillådan. Utan ta den i handen istället. Gå till Wikipedia. Kolla upp Spacewalks since 2015. Gå till talksidan. Läs på om Kristina. Och engagera dig. Kristinas fall då liksom så här, den här redigeringen. Och engagera dig i det här. Istället för att sitta på kammaren och ruttna över hur hemskt allting är. För det är fan i mig fantastiskt. Stop recording.